morgon och välkommen tillbaka till en ny video. Äntligen är jag tillbaka på YouTube. Jag har haft en månad paus drygt nu. Jag kände att under juli månad så vill jag bara ha liksom lugn och skön semester / föräldraledighet med Jesper och Melissa och Daisy och ja, men bara ha det gött helt enkelt. Idag är den 4 augusti och det är dags att vlogga igen och jag är glad för varenda en av er som är här och tittar på det här klippet just nu. Och just nu så ska jag står här med min yogamatta. Jag ska rulla ut den på vardagsrumsgolvet och göra yoga. Ni som följer mig på Instagram har ju redan koll på det här. Men jag har nu de senaste 4 veckorna gjort en yogautmaning på YouTube med Yoga with Adrian. Det ser ut mer om den, får gärna gå in på min Instagram. Jag har en så här höjdpunkt i mina stories som heter yogautmaning. Men innan min graviditet så yogade jag ju inte dagligen hela tiden, men allt mellan 5-7 dagar i veckan. Den gjorde jag i typ 2 år, sen blev jag gravid och la av helt vid träning för jag mådde illa och ja, det blev inte av under graviditeten. Och nu så känner jag liksom, det är dags att komma igång igen. Och idag ska jag göra yogadag 29. Det är så skönt och jag är så glad och det känns så bra liksom att jag har kommit igång. Så att jag ska göra det nu. Där, yogan är klar. Jag har duschat av mig, sminkat mig lite, som ni ser. Tagit på mig kläder. Ja, vad bra att jag står här med kylskåpsdörren öppen. Fram här, så att jag kan göra min iskaffe. Idag blir det iskaffe on the go, för att vi ska iväg. Det har varit lite stressigt för mig nu på morgonen. Vi ska hem till Rebecca, ni har träffat henne förut. Hon är en av mina absolut bästa vänner. Hon var brudtärna på vårt bröllop. Hon har flyttat nyligen och vi har faktiskt inte hunnit vart oss alltså på hennes lägenhet. Så att idag har hon bjudit hem oss på brunch hos sig. Och vi ska där klockan 10. Vi ställde klockan på 7. Eller Jesper ställde sin klocka på klockan 7. Men alltså jag hör inte hans klocka. Han har någon så här fågelkvitter som jag. Jag hör det inte i sömnen. Och när han sen såhär, åh älskling nu är det dags att gå upp. Så kollar jag bara, åh vad bra det är klockan 7. Jag ska göra yoga, jag kan göra det här i lugn och ro. Och då var klockan redan 8 och nu är klockan 9. Så på en timme har jag hunnit med att göra ganska mycket ändå. Och nu är det dags att åka. Så därför blir kaffen on the go idag. Jag brukar egentligen inte göra så här med deciliter mått för att mäta upp hur mycket jag ska ha. Det är bara det att jag brukar inte göra i en sån här take away-kopp. Och jag vill absolut inte göra för mycket kaffe. För att då har jag en tendens att må lite dåligt. När det blir 1 deciliter, då är det så här, okej, perfekt, då mår kroppen bra. Blir det typ 2 deciliter, då mår jag illa och får lite ont i huvudet. Mm. Så där då, kaffen är klar. Jesper står redo och väntar vid dörren. Hallå! God morgon, the snooze master. Ja, faktiskt. Ja, snooze en timme liksom, så får frun stress. Ja, det är för jävligt. Ska du behöva vara så här? Ja. Ska du behöva vara så här? Sorry. Va? Nej. Jag älskar dig ändå. Ja, det är ju skönt att ha det. Jag hoppas att ni hör mig nu för det blåser lite. Men vi gjorde ett snabbt stopp här. Vi slängde fram GPSen och hittade till en florist så att Rebecca ska få blommor. Det var så länge sedan vi såg, så nu när vi ska få se hennes hem och allting. Och här, så fina blommor. Jag har käkat jättegod brunch med avokadomackor och keso och allt möjligt. Och nu är vi på tur. Rebecca visar oss hennes nya område. Ja. Väldigt fint. Mm-hmm. Ja, pappan har vi där bak. Och babyn. Och hunden. Och hunden. Och vi har tjejsnack här framme. Ja. Den går
går så fort idag. Vi var ju träffade Rebecca redan klockan 10 i morse. Och sen plötsligt, nu är klockan 3. Jag vet inte vart tiden har tagit vägen. Men vi har haft det så himla mysigt idag. Så tiden har bara sprungit. Vi har tagit bilen in till stan. Vi ska springa in här i modegallerian för att jag vill prova en klänning. Melissa ska nämligen ha namngivning i slutet av den här månaden och jag har hittat en klänning på nätet från samma märke som den här, Adore. Men jag vågar inte beställa den för att jag vet inte exakt min storlek och sådär. Så att jag tänker, vi går in här för de har en pop-up store i modegallerian och så provar vi den och hoppas att den kommer sitta som en smick på mig. Och därefter ska vi faktiskt ta oss hem. Här har vi det, pop-up storen vi ska in i. Lugn dag, ja. Ja. Det var den här klänningen som jag hade tänkt till namngivningen. Men jag var inte helt såld för att det var så mycket av det här liksom pluffs. Men jag tror att det är för att jag har fått en större storlek för att tuttarna ska få plats. Och då var det liksom så mycket av det här. Så den satt liksom inte riktigt så som jag hade imma. Och Jesper tyckte inte heller så värst om den. Så det var synd för att det här var liksom det jag hade tänkt till namngivningen. Men jag ska prova den här också, inte för namngivningen. Jag vill inte ha en röd klänning på mig, men bara för att den är fin. Här har vi då den ena röda och den är ju fin så. Men jag tycker liksom inte att den sitter så bra, för som ni ser, jag vet inte om man ser, men sömmen för bröstet går här, men mitt bröst går liksom här nere. Så att det blir lite konstigt liksom. Då har vi i alla fall varit och provat klänningar. Det var synd att, alltså ni vet när man har en bild i huvudet såhär, det här kommer vara en perfekt outfit till det här tillfället. Och sen när man provar så var det liksom inte alls som jag hade i mitt huvud. Det var liksom alldeles för pluffsigt runt magen. Jag hade nog velat haft det lite mer, liksom lite mindre av fluffet så att säga. Men nu har jag testat som Jesper sa och då vet jag att det inte var för mig. Jag ska ha faktiskt på mig den här klänningen på namngivningen. Den är också väldigt fin. Det är det verkligen. Man behöver faktiskt inte alltid köpa nytt. Man kan också ha det man har redan i garderoben. Men ja, så att vi är väl klara nu i stan. Det var ju bara den butiken vi skulle gå in i. Vi ska väl röra oss hemåt nu och... Här är redan en hiss. Vi ska röra oss hemåt nu och... Ja, kanske ta det lite lugnt. Äntligen är vi hemma, eller äntligen, vi har haft det jättebra, men jag känner mig lite trött nu. Vi åkte hemifrån vid 9 i morse och nu är klockan 25. Och vi ska göra middag redan nu. Det blir tidig middag för vi är jättehungriga. Vi kör ju med HelloFresh, det är inget samarbete. Och det vi har kvar den här veckan, vi har den här. Den här har jag ätit förut, den är jättegod. Vi har faktiskt ätit alla de här förut. Också jättegod. Sen den här tar 30-40 minuter att göra. Den också... Och den här går lite snabbare, så jag funderar nästan på om vi bara ska göra den här för att den går snabbast. För jag är hungrig liksom nu. Och det var M. Mysig stund. Först och främst bara att laga middag tillsammans med min dotter. Hon ligger liksom i babysitten precis bredvid mig när jag lagar mat och hon ligger och snackar och jag pratar med henne och berättar vad jag gör. Så här, nu hackar jag svamp. Det här är zucchini. Jag visar upp så att hon får se vad jag gör och sådär. Jag filmade inte när jag lagade mat för jag kände att jag var så hungrig så att jag ville bara få det gjort och kunna käka. Och sen så har jag och Melissa haft vår duschrutin och våran duschrutin är att vi duschar tillsammans. Jag lägger henne i hennes badbalja från Twist Creek. Jag har visat den till er flera gånger. Utan vatten i så får hon bara ligga i den och titta på medan jag duschar mig själv först och tvättar håret och tvålar in mig allt det där. Och sen när jag har duschat mig själv, då är det hennes tur. Och då fyller jag upp badkaret med henne och så får hon all fokus och liksom vi tvålar henne och hon myser och sådär. Vi sitter på balkongen nu så att jag har på mig min baddrag. Och Melissa ligger här i babysitten i sin handduk och myser. Så att jag tänker ju att vi passar ju på att lufta lite från blöjan nu när vi ändå är nakna. Och så ska vi sitta här båda två nakna på balkongen i våra handdukar och bara ha tjejmys. Jesper håller på med sitt, jag vet inte riktigt vad han håller på. Jag älskar våran liksom dusch- och badrutin som hon och jag har tillsammans. Och så avslutar vi allt duschen med att jag lyfter upp henne i min famn. Och så duschar vi av allt badvatten och så får hon sitta i mitt knä medan vi duschar. Och det är så mysigt. God morgon. Det är nu dagen efter. Jag sitter här på golvet. Jag har precis gjort min yoga dag 30 idag. Vilket betyder att jag har klarat min 30-dagars utmaning. Jag har showed up for myself. Nu pratar jag engelska här från ingenstans. Jag har rullat ut yogamattan här i vardagsrummet varje morgon nu i 30 dagar och
och ja, men gjort någonting för mig själv. Så att det känns jättebra och nu är jag i sånt bra flow. Så att det kommer nog bli mer än 30 dagars utmaning. Jag kommer fortsätta och köra fler dagar helt enkelt. Men i alla fall, jag har gjort min yoga nu. Jag sitter här på golvet med Melissa som ni ser. Jag har gjort min iskaffe och jag gjorde den i den här, så här take away-kappen som jag gjorde igår. Men det var så bra att dricka i den. Och eftersom vi inte hann snacka så mycket igår så tänker jag att vi kan snacka lite nu istället. Vi kan ha lite en catch-up vad som har hänt nu senaste månaden. Nu när jag har varit borta från YouTube och bara... Ja, så. Det som har hänt, om vi ska gå in på Melissa. Som ni ser här, hon gungar, babysitter själv. Jag behöver inte längre hjälpa till. Nej, du kan göra det helt själv. Du är så duktig. Hon har liksom kommit på att man kan sparka med benen så. Och då gungar babysitterna sig själv. Hon kan få upp ganska så bra fart i den här nu faktiskt. Jätteduktig. Som ni hör, hon har börjat snacka en hel del. Hela tiden snackar du. Ja, du snackar helt. Vi pratar i mun på varandra. Ja. Men vi har en riktig snackig tjej här som gillar att röra på sig mycket som ni ser. Så att jag räknar med att när hon sen är lite större och faktiskt kan prata på riktigt och typ gå, då kommer det vara full rulle här hemma. Det är redan full rulle som det är. Liksom. Det här var kul här att se fram emot. Melissa var 5 månader förra veckan och på sin 5 månaders dag så vände hon sig för första gången från rygg till mage. Och det var det vår dag började med. Vi låg i sängen på morgonen och liksom... Innan vi ens hade hunnit stiga upp, då hade hon vänt sig. Så att jag tyckte det var en kul grej att det var just på 5 månadersdagen att hon lyckades vända sig. Jag tror inte jag sa det sist, men vi har ju börjat ge henne så kallade smaksensationer. Och smaksensationer, det är inte samma sak som att hon ska få liksom äta en hel portion. Utan det som vi har gjort då är att hon har fått typ ett slick på fingret. Att jag har doppat mitt finger så i någonting eller tagit så här, max ett kryddmått på en sked och så har hon fått smaka det och då har hon fått smaka av saker som vi har ätit så att hon har fått smaka på mina morgonsmoothies såklart, hon har fått smaka på olika pastasåser som vi ätit, hon har fått smaka indisk garam masala, det är yoghurt, jordnötssmör, melon, banan, äpple, gurka, tomat, paprika, avokado, alltså ni vet, typ alla grönsaker har hon fått smaka. Så att det har varit kul. Så vid 6 månader, om ganska prick en månad då, då ska hon få börja smaka mer smakportioner, alltså lite större mängd. Så att det är kul. Har det hänt någonting mer? Ja, det har det. Just exakt nu är faktiskt Jesper hos veterinären med Daisy. Det är bara ett återbesök. Det var därför vi bestämde att jag skulle stanna hemma här med Melissa. Men för 2 veckor sedan så var Daisy sjuk. Väldigt sjuk faktiskt. Det var jättejobbigt och jag har gråtit så mycket. Men hon fick livmoderinflammation. Min stora hund Barbie har också haft det tidigare. Barbie höll på att dö för att hennes livmoder... Alltså man märker inte så lätt på hunden när de mår dåligt. För till exempel Barbie, hon liksom sa ingenting. Inte Daisy egentligen heller. Att vi märkte att Daisy var sjuk. Det var för att Daisy... Men hon var väldigt så här lugn. Daisys personlighet är väldigt så här energisk och glad och framåt och sådär. Och så började hon plötsligt att vara väldigt så här... Men lite mer lågmäld, hon ville ligga nära och först tänkte jag att hon ville bara mysa. Men sen så upptäckte vi också att hon fick flytningar från vulvan som det så fint kallas. Och då kände jag igen att det var liksom lite så det var med Barbie också. Man märkte inte att de mådde dåligt så, mer än att de bara var mysig. Barbie höll på att dö i det här för hennes livmoder sprack när de opererade ut den. Men i Daisys fall då, vi kom på det här i god tid. Vi åkte till akuten med henne, satt på akuten i 7 timmar, hela familjen med bebis och allting. Och så slutade det med då att de sa att hon har livmoderinflammation och hon fick stanna kvar över natten och så opererade hon bort livmodern och äggstockarna. Och operationen gick tack och lov bra och Daisy mår bättre och idag är det återbesök hos veterinären för att kolla att stygnen och sånt har läkt som det bra. Ja, men utöver det tror jag faktiskt inte det har hänt så mycket. Jo, en sak till med Melissa. Hon har kommit på att man kan sitta upp. Hon kan inte sitta själv utan stöd, men hon kan sitta själv om hon liksom sitter väldigt framåtlutad som en riktig ostbåge med liksom händerna i marken så. Då kan hon sitta själv. Här är en liten video. Det är första gången hon gjorde det på den här videon så det här är typ... 3 veckor sedan kanske. Nu kan hon sitta lite stabilare. Så, men med det sagt, Jesper ringde ju som sagt mig alldeles nyss. Va? Hej! Var det lite pratar jag med kameran och inte med dig? Jesper ringde faktiskt precis nyss och sa att han är nästan hemma.
vi ska gå ut, för vi ska faktiskt på en husvisning. Det sa jag ju i min förra video, att vi har gjort ordning vår lägenhet så att den kan läggas upp på, ja, men till försäljning så fort vi har köpt ett hus. Jag vet inte när vi kommer köpa ett hus, det kan vara idag, eller om 2 år, eller om en vecka, eller om ett halvår. Jag tror, det här huset som vi ska titta på idag, jag är inte såld på det här huset. Jesper är däremot väldigt såld på det. Så att vi ska åka dit och kolla nu på husvisning, nu på morgonen, och se vad vi tycker om det. Det ligger i Tyresö. Det är nice, jag vill gärna bo i Tyresö, så att häng med. Vi är hemma från visningen. God morgon, Jesper. God morgon. Ja, nej, alltså jag filmade inte där på visningen för att det var mycket folk och jag bar Melissa samtidigt då. Ni förstår, det var inte läge. Men vi kollade inte ens på hela huset, utan vi gick dit och så liksom, ja, men såg övervåningen av huset, pratade med mäklaren och sen sa vi bara, vi springer härifrån så snabbt vi kan. Spring! Sen nederdelen på kåken hade ju inte ens bygglov. Nej, man kom så det var såhär 2 år så kanske man måste riva hela skiten. Ja, hon sa det, mäklaren, att såhär, ja, gå inte ner för trappan utan gå runt huset och gå liksom in. Alltså inte entréingången, utan den andra ingången. Det var så mycket quickfixes i den där kåken, så jag var för stressad. Hon sa att trappan var dåligt byggd, så man skulle inte gå i liksom, trappan mellan våningarna. Och sen när hon klickade, hon bara, åh just det, nedervåningen har inte bygglov och kommunen ska komma och kolla på det här om 2 år. Men de har byggt det större än vad de får, så att det kanske måste rivas. Och vi bara, ah, nej, nej, nej. Det här, vi ska inte köpa ett hus som det inte ens är bygglov. Det känns... Det var väldigt problematiskt det huset. Ja, sen var det lite annat också, men det var liksom... Ja, fuktskador och allt möjligt. Nej, det var... Den får vara inne i sovrummet. Det är så varmt idag. Jag trodde det skulle vara regn idag. Det stod det på vädret igår, men det är extremt varmt. Inne i sovrummet har vi AC:n, så att vi har varit inne i det rummet nu en stund och där inne kom hon till ro och kunde vila. Och medan hon sover så ska jag passa på att göra ordning här i hennes garderob. Jag vet inte om ni minns, alltså det här var typ när jag var gravid i vecka 20. Det är länge sedan nu. Men det var ju då vi var och köpte den här garderoben på IKEA och då fanns inte all inredning som vi skulle ha till den. Så att nu har vi liksom lagt in kläderna lite så här huller om buller i garderoben. Det är lite svårt att hålla ordning. Men nu hade det kommit in de här lådorna så att vi har köpt dem, så att jag ska nu sätta ihop dem och så ska jag organisera lite bland hennes kläder. Jag ska rensa ut dem som har blivit för små så att det liksom blir mer luftigt. Vi behöver inte ha liksom kläder som inte passar där inne längre. En kul natta, min båt jag styr. Den här storleken, ni ser att de är typ lite filtade. Jag tyckte de var jättefina, som sagt från IKEA. Och sen även den här som är lite mindre. Och det vi ska fixa är då här inne. Här i den översta lådan har vi nämligen kläder. Och ni ser att nu är det lite smått kaos. Vi har lite såna här lådor i. De hör egentligen till våran stora garderob. Så att jag ska tömma den här lådan nu. Och, gud, ni ser hur stökt det är. Vi har liksom bara slängt ner för att vi har inte koll. Och så ska jag möblera med de mina lådorna och sen vika ner det som passar.
går sakta men säkert framåt. Min kamera dog så att jag kunde tyvärr inte filma nu när jag delade upp kläderna i olika högar. Men jag ska visa er nu när kameran har laddat lite. Här ligger byxor i storlek 56 som då inte passar längre. Det här är en lite stort för det här är storlek 74. Och här ligger liksom, ja, kläder, blandat kläder i storlek 56 som inte passar längre. Sen här har vi byxor i den storleken som passar nu, det är storlek 62. Här har vi bodys i storlek 62. Även här är en, åh, den här är så fin. Det här är liksom en body som man inte ska ha byxor till, eller vi har inte byxor till. Alltså den är så söt, den är från Åhléns. Och så är den så här puffig runt benen bara. Den är jättefin. Vi fick den av min mormor, den är superfin. Och den här klänningen fick vi av Jespers mormor. Ser ni vad fin? Så gullig. Här har vi tröjor som passar nu. Och här har vi byxor som är i storlek 68. Så det kommer passa till hösten tror jag. Och sen här har vi en overall som också är för stor nu. Men den kommer också passa till hösten. Och här bakom mig visar det egentligen har vi lite huvudbonader. Dels så har vi det söta sådana här. Det här är sådana här huvudband med rosett på. Så fina i olika färger har vi. De här är från ett varumärke som heter Little Baus. Sen så har vi även en sån här liten rosett. Den här är från Lidl. Sen har vi lite mössor här som givetvis, det är för varmt att ta det nu. Jag sitter här och svettas. Det här är mer till hösten tänker jag. Så det ska jag lägga i en låda. Den här har vi också, ett hårband. Den här har vi också fått av min mormor, men som sagt, det är väldigt varmt. Så att det ska jag lägga i en förvaringsbox, så här huvudbonader. Sen så tänker jag att vi även ska ha, nog i samma, en låda med såna här dreglisar. Det använder vi om något mycket nu, för att Melissa dreglar, alltså inte lite, utan mycket. Och allting hon får ta i stoppar hon ju i munnen. Gärna liksom försöker få in hela knytnäven i munnen och det bara rinner dregel. Så att sådana här dreglisar är guld värt. Och här har vi också sådana här badtrosor, så gulliga. De här fick vi faktiskt i julklapp av Jespers pappa och hans sambo. Och vi ska faktiskt börja på babysim med Melissa. 27 augusti börjar babysim. Så är det varje lördag i 10 veckor, alltså fram till sista helgen i oktober. Och då ska vi ha de här och öva oss på vattenbana. Sen måste jag visa den här koftan. Den här koftan har min mamma stickat. Ser ni vad fin liksom med knapparna är små bruna blommor. Och sen så har hon stickat liksom rosor sådär runt hela, även på ryggen. Alltså den är så fin. Jag är så imponerad av min mamma att hon har gjort den här själv. Alltså det är så tacksamt och så, det känns så fint. För när man har någonting som är hemmagjort så här, då vet man att det ligger så mycket kärlek i det här plagget. Att liksom det bara osar om det. Kärlek. Så himla fin. Sen måste jag visa er, de här byxorna köpte jag alldeles nyligen. De är för stora än så länge. Melissa stod 62, de här 68, men de är inte hösten. Alltså titta på rumpan. En liten sol. Jag tyckte de var så fina när jag såg dem på nätet, så jag var bara tvungen att klicka hem dem direkt. De är från Lindex för er som undrar. Och ja, ni kanske inte vill se hela Melissas garderob, men vi ska sortera ner det här i lådorna nu. Nu har jag organiserat i lådan. Jag har även legat inne i sovrummet och bara tagit in AC och mys med min lilla familj. Ammat Melissa, ni vet allt det där. Och nu ska ni få se hur det blev här i lådan. Betydligt mer organiserat än vad det var innan. Så att här då har jag lagt bodys. Vissa passar nu och vissa är lite för stora. Alltså de kommer passa mer till hösten. Här i är byxor, samma sak här. Vissa passar nu, vissa är fortfarande för stora. Här i ligger pyjamaser. Det är det vi använder mest faktiskt, om jag ska vara ärlig. Här i har vi strumpor nära till hands och titta vad söta tofflor, helt otroligt. Här i har jag lagt huvudbonader, så det är dels de här rosetterna och sen är det dreglisar. Och sen här under är det mössor, men de är ju mer till hösten så de får ligga underst. Här har jag lagt i sparkdräktar, egentligen är det bara den här som passar nu, resten är för stort. Här i har jag lagt klänningar och sen här då liksom tröjor, koftor och ja men hoodie typ. Så här ser det ut nu i lådan. Och här är en påse med allting hon har vuxit ur. Alltså inte bara det den ser ut idag, utan liksom de här små är redan storlek 50 när hon var precis nyfödd. Och sen, ja, upp till det hon inte passar i nu helt enkelt. Så det känns skönt att ha organiserat det nu, för att jag har dragit på det ett tag, för att jag har inte pallat helt enkelt. Och jag vet inte om ni såg det förut idag när jag satt och filmade här inne, så har jag
två paket som jag har klickat hem. Och i den här så är Melissas klänning som hon ska på namngivningen. Och vi ska ju alltså inte ha ett dop, så det är inget kyrkligt, utan det är namngivning. Jag och Jesper kommer göra en egen liten ceremoni som vi hittar på. Och därför behöver vi liksom inte ens en traditionell dopklänning, utan jag har bara beställt hem en klänning som jag tycker är söt då, helt enkelt. Titta här, nu ser ni att hon sitter själv. Wow! Sitter du själv, Melissa? Men jag blurrade. Så att här har vi klänningen. Nej men gud, vad fin! Ser du, älskling? Super. Jag vet inte om ni ser, men det är liksom lite brodyr här uppe på bröstet. Och sen är det liksom, jag men, en tyllkjol. Och sen en matchande rosett. Men gud, vad gullig. Ja, den här är från ett varumärke som heter Next Baby. Och det fanns att köpa på Zalando. Jättesätt. Ska du ha den på din namngivning? Ja. Melissa ligger och tittar på mig. Hon bara... Ja. Klockan är nu 1:30 på dagen. Men jag tänker att jag ska avsluta vloggen här. Trots att inte dagen är sluten. Vi ska ha lite familjehäng här hemma. Min mamma ska komma förbi. Vi ska bara leka här på mattan. Upptäcka som vi gör varje dag. Gå en promenad och... Men jag hoppas att ni tyckte det var mysigt att hänga med på den här 1,5 dagen med oss. I så fall får ni mer än gärna lämna en tum upp. Och så ses vi snart igen i en ny video. Så till next time. Ha det bäst. Hejdå!